start. Får de iväg med innan till Färlol när de närmar sig 500 meter. Juniorjoggen börjar halvvarvet på 1.24,5. Nummer 7, juniorjoggen. Följd i andra spår av Trefax. Färlol är i rygg på ledaren. 8 Lundgård travar juniorjoggen på 1.23,5. Utvändigt nummer 3 Fax, först och 6 Rambo. Där bakom finns även 9 Järse Fax. 3 Fax pressar 7 Junior Jokern här mitt på den sista på långsidan. 3 Fax på väg att ta över på Mambo. Kommer här slutsvängen. Nummer 3 Fax leder. Först och 9 Järse Fax. Rambo, nummer 3 Faxe. 3 Faxe i ledningen före nummer 9 Järvsö Faxe. 3 Faxe på innerspår har gränsen före 9 Järvsö Faxe. Kommer här sista bilen in på Kolomberg invändigt med nummer 3 Faxe.